sant. Jag... Här. Jag vill gärna att vi ska prenumerera. För jag har ingen som prenumererar. Och... alltså på den här YouTube-kanalen. Alltså jag har haft flera för... typ glömt bort lösenordet. Så att datan loggar ut mig från det. Den kanalen. Så... så jag har gjort nya kanaler. Alla, jag heter Jenny Holmberg på alla kanalerna. Men... jag har olika bilder, profil, jag har bilder på kanalerna. Och jag hoppas att ni börjar prenumerera på den här YouTube-kanalen, så kanske kommer jag uppdatera videos oftare. Bara ni prenumererar. Och så ja. Det var det. Men idag är jag ensam hemma. Vi var i skolan idag. Första dagen i år. Det var helt okej. Och vi stiger upp klockan 7:30. Och så måste vi gå till taxin 8:15. Och sen till taxin 7:45. Så brukar det ta en tid så innan alla kommer till taxin, så ska åka med taxin därifrån på slånen. Och ja, då brukar klockan typ hinna bli 8:30 och skolan börjar 9:15. Så vi brukar hinna lite före 9:15. Så typ, ja, någon stund före 15:15 börjar. Men, och sen... ja, och så slutar vi varje dag. Högstadiet slutar varje dag klockan 14:45. Ja, och idag slutar vi 14:45 då. Och mamma får på jobb till 15:00 och Jessica får hem till en kompis. Så jag är helt ensam till klockan 10:00. Så, oj. Ja. Men... jag tänkte nu... idag tänkte jag göra massa videos. Och så ja, nu när jag är ensam hemma. Och lite kul. Ja, men... det var nog allt för idag, tror jag. Eller allt för den här videon. Videon. Ja, jag kommer nog lägga upp den här videon först, sen kommer jag lägga upp de andra efter den. Ja. Det var väl allt.